Detta föredrag kommer från Teofil, som är en teologiförening i Lund. Vi verkar för en förnyad frimodighet över Kristus och Bibeln. Mer information om oss på teofil.nu. Ja, jag ska prata lite om Bengt Hägglund, Hans Georg Gadamer och indirekt Aristoteles. Och då handlar det om hermeneutik. Bengt Hägglunds hermeneutik eller hans idéhistoriska metod eller någonting i den stilen. Och också om hans förhållande till Gadamer som han skrev om i några olika sammanhang och som han inspirerades av. Bengt Hägglund, som ni alla vet, var ju en grundlärd man. Han var framförallt lärd i teologins historia naturligtvis, det var ju hans egentliga område. Men också väldigt grundligt lärd i filosofins historia. Så att därför kan det löna sig att försöka pejla in hans position i förhållande till den filosofiska traditionen, liksom till den teologiska traditionen. Och då var ju Bengt Hägglund ganska ofta en ivrig polemiker. Det fanns saker som han anslöt sig till och det fanns saker som han avvisade. Han positionerade sig, han ställde sig på en viss plats i förhållande till den förevarande teologin och filosofin. Och en del av hans polemik, bland annat i den sista lilla bok som han gav ut, den var riktad mot den så kallade Lunda filosofin med Anders Nygren, Gustav Aulén och Ragnar Bring. Och när han kritiserade dem så kritiserade han också den tradition som inte minst Anders Nygren anslöt sig till, den protestantiska teologiska tradition som utgick ifrån Kant och som utgick ifrån Schleiermacher, en idealistisk eller subjektivistisk tradition där man utgick ifrån subjektet eller jaget och där det hela kunde spetsas till så att det blev hos Aulén kanske, åtminstone så som Hägglund tolkar honom, blir en sorts förnekande av att kristendomen alls gör några utsagor om verkligheten, att det alls finns något anspråk på att säga någonting om den objektiva verkligheten. Och gentemot den traditionen så ställer sig Bengt Hägglund själv i en realistisk tradition. En tradition i teologin och filosofin som har sina rötter framförallt hos Aristoteles, men som sen förvaltas av hela den skolastiska traditionen, men som på protestantisk grund. Luther var ju som bekant lite skeptisk emot Aristoteles, men han var inte allenarådande förstås inom ens den lutheranska teologin. Filippi Melanchthon hade ju ett betydligt vänligare förhållande till Aristoteles och Bengt Hägglund hade ett vänligt förhållande till Melanchthon och anslöt sig till en hel del av det Melanchthon sa, bland annat den så kallade Locke-metoden som jag återkommer till lite senare, men framförallt den här realistiska traditionen, den fortgår eller den får i själva verket ett återuppvaknande, en renässans i europeisk filosofi mot slutet av 1800-talet och kring sekelskiftet 1900 med företrädare som Brentano, Edmund Husserl,
Nikolaj Hartmann och Martin Heidegger. De är realister i den meningen att de utgår ifrån varat, ifrån den objektiva verkligheten, snarare än ifrån jaget eller subjektet. Alltså en annan tradition än den som börjar med Descartes och flyter över Kant och Schleiermacher och fram till mycket i modern liberal protestantisk teologi. En annan tradition, man kan associera den med skolastiken om man vill, nyskolastiken, men också med Husserl som ju inte bekände sig till någon religion, inte ens den mosaiska. Heidegger som så småningom ställde sig utanför kristendomen. Och Hans-Georg Gadamer som ju inte heller bunden till någon konfession av något slag. Men Gadamer var ju Husserls, om inte främst så i alla fall mest erkända av mästaren, mest erkända lärjunge. Och när Gadamer 1960 kommer med sin Wahrheit und Methode, sanning och metod, hans stora grundläggande verk om hermeneutiken, ja då arbetar han i Heideggers anda, men förändrar, förvandlar, omtolkar Heidegger på ett djupgående sätt, någonting som Bengt Hägglund också påpekar när han skriver om Gadamer. Men tittar man då på Gadamer och Gadamers hermeneutik, så kan man i den hermeneutiken, i Wahrheit und Methode, så försiggår det rakt igenom den boken en polemik emot just den subjektivistiska traditionen. Och inte i första hand då den subjektivistiska traditionen inom ontologin och kunskapsteorin, även om det också allt hänger samman, utan den subjektivistiska traditionen i hermeneutiken. Och där brukar man ju framhålla, och Gadamer framhåller också, och Bengt Hägglund har nog ingen annan mening, att Schleiermacher är den som på 1810-20-talet förändrar, ger hermeneutiken, som tidigare hade varit en lära om hur man utlägger Bibeln i första hand, hur han förvandlar hermeneutiken till mycket mera av en språkvetenskaplig, en filologisk, en humanvetenskaplig, en historisk metod. Och för Schleiermacher så handlade det ju väldigt mycket om att tolka en författare, om det nu är Platon, om det nu är Luther, om det nu är Paulus, om det nu är någon annan. Att tolka en författare så som denna författare förstod sig själv, utifrån författarsubjektet eller utifrån författarjaget. Schleiermacher säger visserligen att man ska försöka tolka författaren ännu bättre än vederbörande förstod sig själv. Men utgångspunkten är ändå detta. Vad menade författaren? Vad menade Platon? Vad menade Luther? Hur resonerade de? Och då i den här traditionen som sen fortsätts av Wilhelm Dilthey och andra, så kommer ju sådana begrepp som Einfühlung, alltså inkännande, medkännande, inlevelse. Inlevelsebegreppet, Einfühlung-begreppet, blir viktigt. Den hermeneutiska metoden blir inte minst inlevelse. Att leva sig in i hur Platon tänkte, hur Aristoteles tänkte, vad Shakespeare menade, hur Paulus menade eller Luther. Än i den meningen subjektivistisk
tradition, alltså subjektivistisk i den speciella meningen att det utgår ifrån auktor, ifrån författarjaget, ifrån hur författaren tänkte, och att det handlar om att leva sig in i författarens tankegångar och att tolka texten utifrån det, och med avsikt att rekonstruera författarens avsikter eller mening, där verkets mening och författarens mening blir samma sak, eller åtminstone så mycket som möjligt bör sammanfalla. Just denna tradition inom hermeneutiken som hade varit den förhärskande, den starkaste, den hegemoniska, den kritiserar Martin Heidegger bland annat i Sein und Zeit och i senare skrifter. Heideggers hermeneutik grundar sig på lite andra förutsättningar i olika avseenden, och det gör också Gadamers hermeneutik i Wahrheit und Methode ifrån 1960. Det handlar inte enbart om att rekonstruera författarens avsikter. Det utgår inte enbart ifrån författarsubjektet eller författarjaget, utan där kommer in ett moment av objektivitet som skiljer sig ifrån den här subjektivistiska traditionen. Det är någonting som Bengt Hägglund också betonar väldigt starkt när han läser Gadamer. Vad innebär det då för någonting? Ja, ett nyckelbegrepp här blir tillämpning. Att det handlar inte bara om Einfühlung, det handlar också om tillämpning. Och ja, man kan diskutera detta, och det gör Gadamer utifrån juridisk hermeneutik, utifrån teologisk hermeneutik, utifrån filologisk hermeneutik. Om vi börjar med juridiken, för juridiken har någon sorts paradigmatisk betydelse för Gadamer. När man tolkar lagen, en jurist tolkar lagen, en laglärd tolkar lagen eller en domstol tolkar lagen, så handlar det ju inte enbart om lagstiftarens avsikt, utan det handlar om hur lagen ska tillämpas på det och det och det fallet. Alltså, lagen måste ju vara stiftad och antagen innan den börjar tillämpas av domstolarna. Så att tillämpningen, här är det ju ganska självklart att tillämpningen, tolkningen, är betydelsen av tillämpningen på det enskilda fallet är någonting annat än lagstiftarens vilja. Men samtidigt så måste ju tillämpningen i juridiken ta hänsyn till lagstiftarens vilja. Ett hänsynstagande, men det uttömmer inte det här hänsynstagandet till lagstiftarens vilja, kan inte uttömma, utan det är ju frågan om nya, hela tiden nya konkreta omständigheter. Det ena brottmålet eller den ena juridiska problemet efter det andra som handlar om situationer som lagstiftaren per definition inte kände till, och som lagstiftaren ibland inte kunde överhuvudtaget förutse. Så den här tillämpningen den för in något objektivt, någonting som går utöver upphovsmannens eller upphovsmännens avsikter och den subjektiva eller subjektivistiska tolkningen. Nåväl. Om detta är på ett väldigt tydligt sätt så inom juridiken, att det finns ett sånt här moment av tillämpning som är väldigt viktigt, så kan man fråga sig hur det är
inom teologin. Och det är klart att när vi talar om bibeltolkning så menar vi inte bara det historiska, det historiska, att rekonstruera hur tänkte författarna till Moseböckerna eller hur tänkte Paulus. Utan för den fromme uttolkaren så handlar det också om hur kan detta budskap tillämpas på dagens situation. Det är ju allra tydligast naturligtvis i predikan eller liknande, men det är någonting som också kommer in i teologiska undersökningar av olika slag. Och då handlar det ju om hur bibelordet, om det nu är ett bibelord, tillämpas, appliceras på en situation som för Moseböckernas författare eller för Paulus var inte bara oförutsedd utan oförutsebar. Om vi tänker på dagens världssituation tänker vi oss kanske inte att Paulus förutsåg den, men ändå så kan vi ju ställa frågan, kan det eller detta som Paulus säger tillämpas på dagens situation? Och som ni vet, många teologiska strider handlar ju om detta. För oss nära till hans lyckande exempel är ju kvinnopräststriden på 1950-talet när Sverige samlade exegeter kom fram till att Paulus ord om kvinnans stigande församlingen uteslöt att kvinnor skulle kunna ha ämbetet. Och det blev ju inte bara en politisk strid utan i viss mån också en exegetisk strid. Och en strid som handlar då om, jag menar, Paulus hade ju inte svenska kvinnopräster i huvudet när han skrev det där. Han syftade på helt andra saker rimligen. Och då, men ändå så kan det för teologer och präster uppstå en fråga om tillämpbarheten. Kan detta, med vilken rätt, med vilken legitimitet, om någon, kan detta appliceras? Så säger man att det överhuvudtaget finns en fråga om tillämpning, så har man ju sprängt den historistiska ramen. Då är det inte bara en fråga om rekonstruktion av vad Paulus ansåg eller tänkte när han skrev ner dessa ord i en tidssituation som för länge sedan är passerad. Man kan ju då fråga sig, ett sätt att komma runt det här skulle ju vara att säga ja, men man måste ju skilja mellan situationen i predikan eller liknande från den vetenskapliga situationen. Och i den vetenskapliga situationen, när vi sysslar med Nya testamentets eller Gamla testamentets exegetik eller med kyrkohistoria eller någonting sådant, så uppstår inte problemet. Och Hägglund är överens med Gadamer att naturligtvis så kan inte den filologiska utläggningen likställas på något vis med den juridiska eller för den delen med predikosituationen. Det är olika saker. Men Gadamer menar att det också i den mer vetenskapliga utläggningen finns ett moment av tillämpning och applikation. Det är inte så att man kan komma ifrån det problemet, utan det finns kvar. Och det finns kvar också i den filologiska situationen. Om man exempelvis ska förstå Aristoteles som ju spelar en väldigt stor roll för Heidegger, för Gadamer och också för Bengt Hägglund. Låt oss säga att vi ställer oss
vi ställer oss inför problemet hur man ska förstå Aristoteles filosofi. Och då finns det naturligtvis där ett moment av Einfühlung eller rekonstruktion av Aristoteles historiska situation. Vilka influenser som fanns, vad han tänkte på, vem han riktade sig emot i den samtida situationen. Men vi vet ju också att Aristoteles filosofi har inte haft betydelse bara för Aristoteles samtida, utan i århundrade efter århundrade efter århundrade och än i våra dagar så har man diskuterat hur kan Aristoteles tillämpas i nya filosofiska, nya teologiska situationer. På vilket, alltså att det som Aristoteles säger har ju en spännvidd som trotsar tiden. Annars skulle han ju inte varit en intressant filosof, om man säger att Aristoteles överhuvudtaget är intressant för oss. Och om han inte är intressant för oss så kan man ju fråga sig varför man ska syssla med Aristoteles. Men om man tror att Aristoteles är intressant för oss i vår egen tid, ja, då måste man ju också tro att det finns någon sorts tillämpbarhet. Och denna tillämpbarhet på något, den hänvisar ju till något objektivt. Att där finns å ena sidan Aristoteles som subjekt som tänker vissa saker, men det finns ju också å andra sidan det objektiva världen, människorna, samhället som är föremål för Aristoteles filosofi, det han uttalar sig om, det han säger någonting om. Och detta objektiva måste införlivas på ett eller annat sätt i tolkningen för att denna tolkning ska bli rimlig. Det är något som Gadamer säger, och på den punkten ansluter sig Bengt Hägglund till Gadamers sätt att uppfatta saker och ting. Ibland, så jag tror att det är Gadamer själv som formulerar saken ungefär på det här sättet. Jag har inget exakt citat, men att han säger ungefär att man måste tolka Aristoteles utifrån utgångspunkten att Aristoteles hade rätt. Då kan man naturligtvis invända och säga, ja, men det är väl inte bara rättrogna aristoteliker som kan tolka Aristoteles. Nej, givetvis inte, men för att förstå Aristoteles så måste man, åtminstone för ett ögonblick och medan man håller på med tolkandet, ställa sig frågan, vad skulle det här innebära om det gällde? Alltså, vad skulle det Aristoteles säger om själen eller om samhället, vad skulle det betyda om det var så som han sa? Alltså att man i den här tillämpningen utgår ifrån att det Aristoteles säger är det som gäller. Eller om jag omformulerar samma sak, man ställer frågan, hur skulle världen vara om det som Aristoteles säger var sant? Om det som Aristoteles säger gällde, hur skulle världen i så fall se ut? Och den frågan kan man ju ställa också med en annan exemplifiering än den som Aristoteles själv har. Man kan uppfinna andra situationer än de som Aristoteles använder sig av, andra exempel än de han berättar i sin moralfilosofi, och ställa frågan, ja, men vad skulle den här moralfilosofin innebära i det exemplet eller det exemplet eller det exemplet? Så fort vi överhuvudtaget kommer in på möjligheten att Aristoteles skulle kunna säga något intressant eller säga någonting som var korrekt, så uppstår den här applikationssituationen eller applikationsfrågeställningen. Och den kan vi naturligtvis också tillämpa på
Paulus eller på Bergspredikan eller på Luther eller på Mohammed eller på Buddha eller jag menar varje, och det är inte frågan om inkännande i den här subjektiva meningen, utan det är en frågan om alltså för att förstå kristendomen så måste man förstå hur skulle världen vara om kristendomen hade rätt. Hur skulle verkligheten gestalta sig om kristendomen hade rätt? Och på ett liknande sätt, om man ska förstå islam, så kan man ställa frågan hur skulle världen se ut om islam hade rätt, etc. Detta är lite grova exempel naturligtvis, men ni förstår ungefär hur jag resonerar. Och så resonerar Gadamer och så resonerar Bengt Hägglund. Bengt Hägglund är ju inte... Det är inte så att han ansluter sig till allt som Gadamer säger. Han har kritik, viktig kritik på flera punkter, men jag ska inte gå in på den, utan jag koncentrerar mig på vad det är hos Gadamer han godtar och vill lära sig av och som han vill tillämpa i sin egen hermeneutik eller sin egen idéhistoriska metod. Och det Bengt Hägglund säger och det Gadamer säger om idéhistorisk metod som i en mening då är hermeneutisk metod. Det kan ju tillämpas på helt andra områden än de som Gadamer eller Bengt Hägglund diskuterar. Det är en ganska generella frågeställningar. Det kan tillämpas naturligtvis också på skönlitteratur. Hermeneutik talar man ju ofta om när det gäller tolkning av poesi eller av dramatik eller av romaner. Man kan ställa frågan vad avsåg Dostojevskij när han skrev Idioten, i vilken tidssituation gjorde han det, vilka andra tänkare och författare influerade honom. Men man kan ju också ställa frågan, vad säger Dostojevskijs Idioten om livet? På vilket sätt belyser denna roman livet? Eftersom det är en stor roman som har överlevt generationer så måste den på något vis har relevans också för senare generationer, och då är det legitimt att fråga, även om det är en fiktiv berättelse, så är det ju en berättelse som på något vis vill vara sann mot livet, säga någonting om livet. Det är en parabel om man så vill, men som har sin tillämpning inte bara på den fiktive först Myrskin och hans vänkrets, utan på oss alla och i helt andra situationer. Ska man förstå en stor roman så måste man också ställa den frågan. Och den frågan kan man naturligtvis också ställa till bibelberättelserna. När Jesus talar om den barmhärtige samariten så är det inte frågan om någonting som handlar om en viss historisk händelse, utan det är en berättelse som i Jesu mun har en sorts sensmoral, en sorts tillämpning som lär ut någonting som vi alla bör begrunda. Det är ju själva idén med en liknelse eller en parabel i Nya testamentet. Så att den här hermeneutiska problematiken kring tillämpning, den är levande i allra högsta grad för Gadamer, och den är också levande för Bengt Hägglund. Jag vill göra en liten utvikning och säga någonting om Locke-metoden, Locke-kommunens metoden, som betyder en hel del för Bengt Hägglund. Om man talar om Locke på latin då, eller på grekiska topoi,
ja, då kanske man associerar till Ernst Robert Curtius och hans stora verk om medeltidens fortlevnad i den europeiska litteraturen, där begreppet topos spelar en absolut central roll. Men toposbegreppet är ju viktigt långt dessförinnan. Det är viktigt hos Melanchthon och också en protestantisk tradition av hermeneutik, bibelhermeneutik och annan hermeneutik som utgår ifrån Melanchthon. Ursprungligen så kommer ju detta med topoi eller loki från Aristoteles och ifrån Aristoteles retorik, där Aristoteles ju talar om hur man kan utgå ifrån stående talesätt, vedertagna talesätt eller föreställningar, emblematiska på något vis. Locke är ju detsamma som tyskans Gemeinplätze eller engelskans commonplaces, alltså stående vändningar och talesätt som retorn eller talaren, vältalaren kan utgå ifrån, och som han använder prismatiskt, som prismor för att förstå ett sammanhang eller en argumentering. Bengt Hägglund använder den metoden i olika sammanhang. Den berörs också i Gadamers Wahrheit und Methode. Inte så väldigt ingående, men på några sidor. Och det är ett par sidor där han också diskuterar den italienske filosofen och retorikern Giambattista Vico. Vico som var verksam på i början av 1700-talet. Och Vico är ju i filosofihistorien och i humanvetenskapernas historia känd för sin opposition mot kartesianismen. Descartes hade ju menat att det bara finns en metod egentligen, och det är den deduktiva, rationella och som han menar naturvetenskapliga metoden. Och Descartes föraktade ju all kunskap som inte följde denna matematiskt naturvetenskapliga metod, eller geometriska metod som han säger. Geometri betyder ju ungefär matematik på under 1600-talet i franska språket och i latinet. Det där får Descartes att underkänna den historiska kunskapen. Den historiska kunskapen som inte följer metoden, det är bara en samling skrönor eller anekdoter, kanske av något underhållningsvärde, men det är inte någon verklig kunskap. Den verkliga kunskapen är den naturvetenskapliga, som ställer upp lagar som kan formuleras med matematikens hjälp och som använder den matematiska metoden. Vico, 70-80 år efter Descartes, anmäler en annan avvikande mening. Och han vill tillvarata den retoriska tradition som Descartes med förakt hade avvisat. Och Vicos poäng är att hur det nu än må vara i naturvetenskaperna, så i de vetenskaper som handlar om människan, och han vill själv grunda en ny vetenskap om människan, i de vetenskaper som handlar om människan eller om samhället eller om kulturen eller om lagarna eller om poesin eller om krigföringen eller om andra saker som hör det mänskliga till, där är inte den här matematiska metoden överhuvudtaget användbar, utan där finns det mycket mer av värde att hämta i retorikens gamla tradition, den som sträcker sig tillbaka till
till Aristoteles. Och bland annat då Locke-metoden, den som handlar om hur man förstår den konkreta situationen. Låt oss säga att naturvetenskapen går ju ut på att bortse från den konkreta situationen som i den meningen att man söker generella lagbundenheter som kan tillämpas gång på gång på gång och som kan upprepas i olika experimentella situationer. Medan humanvetenskaperna, det är Vicos poäng, handlar alltid om en konkret och en icke upprepbar situation. Om man vill förstå Caesars marsch över Rubikon, så måste man samtidigt ha klart för sig att det var en engångshändelse, någonting som skedde vid ett tillfälle. Det upprepades inte och det kan inte upprepas i någon sorts historievetenskapligt experimentsituation eller något. Så att konkretionen får en annan roll, och därmed också dessa exempel, dessa lock, dessa riktpunkter, ledstjärnor för interpretationen. Jag ska inte stanna vid detta utan bara säga att Gadamer diskuterar Vico. Han diskuterar det i samband med frågan om tillämpbarhet och tillämplighet. Och man kan ju också lägga märke till att som jag sa, att Gadamer kallar ju sin bok Wahrheit und Methode, sanning och metod. Och redan ordet metod garanterar ju att det är Descartes han tänker på, och i själva verket så har ju hela hans hermeneutik en antikartesiansk hållning. Han ärver sin läromästare Martin Heideggers antikartesianism. Kartesianismen som ju utgick ifrån subjektet och ifrån metoden. Men medan Gadamers hermeneutik i en humanvetenskaplig hermeneutik. Han söker efter det som är det specifika för humanvetenskaperna. Man säger ju ofta att Giambattista Vico är den första som ställer problemet på det viset. Den första som försöker urskilja den humanvetenskapliga eller kulturvetenskapliga metoden och ställa den i motsats till kartesianismens naturvetenskapliga metod. Och så gör också Gadamer, och så gör Bengt Hägglund i Gadamers efterföljd. Ja, på det viset tycker jag att man kan förstå att Bengt Hägglund attraherades av Gadamer, och att han fann någonting tilltalande, användbart och nödvändigt i Gadamers idéhistoriska metod, och någonting som han kunde tillämpa i sina egna teologihistoriska och kyrkohistoriska undersökningar. Jag tänkte avsluta med att säga någonting om min egen hållning till detta. Inte precis någon utvärdering, men någon avvägning som då vill lyfta fram. Jag vill gärna lyfta fram vissa punkter som jag ansluter mig till. Det gäller inte allting, men somligt hos Bengt Hägglund och hos Hans-Georg Gadamer, och vad jag har tyckt var det intressantaste när det gäller det som de säger om en idéhistorisk metod. Och det är just detta som jag har snuddat vid tidigare, att en sak som skiljer idéhistorisk tolkning från andra typer av tolkning, det är ju att idéhistorikern och naturligtvis filosofihistorikern sysslar med texter som innehåller ett sanningsanspråk. Alltså det Aristoteles säger, eller Platon säger, eller Luther säger, eller
Paulus säger, eller Kant säger, eller Heidegger säger, gör anspråk på att vara sant i någon mening. Och detta sanningsanspråk i sig, det måste man kan inte förstå en filosofisk text eller någon i och för sig en sociologisk text eller en naturvetenskaplig text eller en politisk traktat eller teologisk text, religiös text. Man kan inte förstå den utan att förstå att här finns det ett sanningsanspråk. Och detta sanningsanspråk spränger ju ramarna för det subjektiva eller för det historiska. Sanning är per definition objektiv och evig. Om en sanning är en sanning så är den objektiv och evig. Att tala om subjektiva sanningar eller tillfälliga sanningar är en sorts självmotsägelse om man inte använder ordet sanning mer inom citattecken eller i en mer överförd mening. Men själva anspråket på att säga något sant innebär ju att det inte längre bara är frågan om vad jag tycker för någonting eller hur jag känner det eller hur jag upplever det, utan jag säger så här är det. Så är det. Sån är verkligheten, sån är världen. Sådana är fakta, detta gäller, detta är sant. Och ska man tolka då som idéhistoriker, filosofihistoriker, teologihistoriker, ska man tolka en text eller en utsaga som har ett sånt här sanningsanspråk, ja då måste man tillvarata detta sanningsanspråk. Man kan inte bara bortse ifrån det, utan man måste inse att det finns där. Och vad innebär det för någonting? Ja, det innebär, menar jag, att man måste tolka författaren som om författaren hade rätt. Man måste tolka Aristoteles som om Aristoteles hade rätt. Det vill säga, man måste förstå sanningsanspråket. Det innebär att man måste förstå hur skulle verkligheten vara om Aristoteles hade rätt. Hur skulle samhället vara om Aristoteles hade rätt? Hur skulle människan vara om Aristoteles hade rätt? Eller Luther eller Kant eller eller Hans-Georg Gadamer eller någon annan. Det vill säga, man måste se, inte bara försöka rekonstruera författarens Aristoteles sinnestillstånd och tankar och subjektiva sinnesförfattning i det ögonblick han framsade det eller detta, utan man måste förstå hur skulle verkligheten se ut i belysning av Aristoteles filosofi. Och någonting liknande kan tillämpas även på skönlitterära texter, i den mån skönlitterära texter i parabler eller i den mån de innehåller ett sanningsanspråk. Man skulle kunna här citera Coleridge, alltså poeten och filosofen från det tidiga 1800-talet, som talar om att för att förstå poesi eller en roman så är det nödvändigt med en willing suspension of disbelief, alltså en medvetet upphävande av icke-tilltron. Alltså han säger till och med att det för ett ögonblick momentant måste man upphäva misstron, och det är detta som constitutes poetic faith. Alltså den poetiska tron förutsätter detta. Ja, låt mig ta ett trivialt exempel. Om man läser Nils Holgerssons saga, och om man då stirrar sig blind på att gäss inte kan tala och slutar läsa där. Det vet jag ju, det kan de inte. Varför ska jag läsa det här? Ja, då har man missat poängen på något vis.
Utan för att komma vidare i texten, om man nu verkligen vill läsa och förstå Nils Holgerssons saga, så då måste man tillämpa någon sorts willing suspension of disbelief. Det vill säga, man måste vara beredd att tro att den där killen kunde, Nils Holgersson kunde förminskas. Vi vet ju från fysikens lagar att så icke sker. Men strunt i det, det har liksom ingen relevans om man ska förstå berättelsen. Inte heller att gäss inte talar, eller att dvärgar inte kan rida på deras rygg, eller alla de här historierna. Och i det här fallet så tror ju inte ens Selma Lagerlöf att berättelsen är sann. Och på sätt och vis tror ju inte att Dostojevskij att berättelsen om först Myskin är sann, det vill säga han tror inte att det har funnits en sån rysk furste. Men det finns ju ett annat sanningsanspråk, det finns det hos Selma Lagerlöf, det finns det också hos Dostojevskij, nämligen att berättelsen på något vis belyser någonting som är sant. Men ska man förstå det så måste man leva sig in i historien, leva sig in i berättelsen. Detta kanske är uppenbart när det gäller en roman eller en fiktion, men jag menar att det finns en sorts motsvarighet om man ska förstå en filosofi eller en religion. Naturligtvis så måste man inte vara anhängare. Jag vill inte säga att man måste vara kristen för att förstå kristendomen, eller att man måste vara muslim för att förstå islam, eller att man måste vara lutheran för att förstå Luther. Det tror jag inte. Och vore det så skulle ju vetenskapen vara illa ute. Men däremot så är det ju nödvändigt att för ett ögonblick upphöra med invändningarna och försöka tänka sig in i hur skulle verkligheten vara om det här var det som gällde. Hur skulle verkligheten se ut om Aristoteles hade rätt? Vi kan ställa den frågan, vi behöver inte vara försvurna åt aristotelismen för tid och evighet. Vi kan tänka på ett annat sätt vid en senare tillfälle. Men just om, i det ögonblick vi försöker förstå Aristoteles filosofi, så behöver vi en sån här willing suspension of disbelief. För ett ögonblick, åtminstone för tillfället, upphäva. Bara då kan vi komma fram till en sorts poetic faith. Att studera någonting på dess egna villkor, så att säga. Eller studera Aristoteles som om han hade rätt. Eller Luther som om Luther hade rätt. Och vägrar man att göra detta, låser man sig i en polemisk inställning, eller har man spikat sig fast vid nutidens alla förutfattade meningar? Ja, om man inte kan lösgöra sig överhuvudtaget, naturligtvis så finns det sådana förutfattade meningar som man aldrig blir fri ifrån, men man måste åtminstone göra ett försök att förstå någonting. Och då är den förståelsen både historisk och handlar om att sätta sig in i den författarens situation. Men det handlar också om detta fundamentala med tillämpningen, att sanningsanspråket har någonting med tillämpbarheten att göra. Hur skulle verkligheten se ut i belysning av denna tankegång, detta argument, denna teori? Och jag tror inte att man kan bedriva fruktbar idéhistoria eller fruktbar filosofihistoria eller fruktbar teologihistoria utan att ta hänsyn till dessa insikter som jag tycker finns hos Gadamer och som Bengt Hägglund på ett ofta alldeles lysande sätt tog tillvara. Tack.